Hej! Idag ska vi prata lite grann om lyftmagneter. Den modell som kallas för permanent lyftmagnet. En ganska så praktisk liten tingest som finns i olika storlekar. Och det fina är att det finns ingen elektronik eller någonting i de här. Inga batterier eller någonting, utan det är en ganska så tillförlitlig mekanik i dem. När vi använder sådana här magneter så är det ju en del vi måste tänka på. För här förlitar vi oss på någon form av fysikens lagar. Det är ingen krok som sitter i något fast öga, utan det är magnetism. Och som vi vet sedan grundskolan så har olika material olika grader av magnetism, och de flesta har väl ingen alls. Det gäller även stål och järn, att det finns olika kvaliteter och de har olika egenskaper. Därför är det väldigt viktigt att när man ska använda sånt här magnetlyft, att man tittar noga dels i bruksanvisningen där det finns uppställt vilka egenskaper de olika stålkvaliteterna har, eller rättare sagt vilka egenskaper den här magneten har till de olika stålegenskaperna. Det finns även listat vilken tjocklek som krävs. Det finns många parametrar här alltså att ta ställning till när man ska använda redskap. Inte minst viktigt är det när vi ska titta på lyfta rundstål, för då är vi inne på helt andra kapaciteter än vad som står angivet med stora siffror. Innan vi går in och tittar på hur man handhar de här redskapen så finns en annan viktig aspekt att tänka på. Det är att det krävs någorlunda renhet emellan magneten och det man lyfter. Det får inte vara smutsigt och dammigt och skräpigt. Och inte heller är det lämpligt att man har lite halvflagande färgrester och sånt, utan det får vara rent och snyggt när man ska använda de här magneterna. Som jag nämnde tidigare så är tjockleken på materialet viktigt. Jag har en plåt här som ligger som kan vara lite svår att se, men jag ska ta den som ett exempel strax. Här har vi ett rundjärnsstycke eller en plåt som är formad som i en rund form. Och den kan vi se, den är väldigt tunn. Det är alltså inte speciellt mycket material i den här. Och ska vi då dessutom använda en platt magnetyta på en rund form så är vi nere på de väldigt mycket lägsta gränserna på vad en magnet klarar av. Mycket viktigt att tänka på. Lite handhavande då. De är väldigt enkla de här egentligen att använda. Det finns en av- och på-spak. Nu är den här liten så den här är ganska enkel att hantera även om det inte finns något stålämne under. Nu är den aktiverad och genom att trycka in en knapp här på spetsen så kan man avaktivera den. Jag sa att den var liten, den här är lite större och då blir det genast mycket mer motstånd i den här. Jag kan inte aktivera den här där den står faktiskt. För att det är för lite stålämne under. Så därför lyfter vi på den här på den här tjocka stålplåten jag har här. Vi aktiverar magneten, fäller över spaken. Så, nu är den aktiverad och den sitter fast i underlaget. När vi nu ska lossa den så finns det en spärr här uppe på toppen på handtaget. Vi trycker in den och så får vi tillbaka handtaget. Och vips så är den lös. Så det är viktigt att tänka på. En liten indikator. Är det trögt att få spaken i låst läge, då är stålämnet väldigt tunt och för tunt. Ska vi titta på ett litet rundämne här då. Det här är kanske inte det bästa exemplet, men det var vad jag hade framme här så. När magneten ska användas för att lyfta ett runt material som i det här fallet så ser vi att det blir ju luft, det blir en glipa emellan här. Det gör ju att kapaciteten för magneten blir reducerad. Om vi läser i instruktionen så upptäcker vi att klassningen på rundstål är någonstans mellan 30 och 50% utav vad man säger att magneten klarar på en platt yta. Under till här så ser vi att det finns en liten urfasning som gör att även runda ämnen har en chans att ligga i här. Den hjälper kanske inte så mycket för det här stora objektet som vi hade som exempel alldeles nyss, men en liten rund järnstav ligger ju bättre här i då och får lite bättre anläggningsyta. Alla lyftredskap ska ju vara tydligt märkta och ni ska vara förvissade om att märkningen är tydlig, hel och ren och läsbar. Och här finns ju information då om VLL, alltså vilken arbetskapacitet, i det här fallet 300 kilo att den är C-märkt. Du kan läsa vilken batch det är, serienummer och när den är tillverkad och så. Och vem som är ansvarig för produkten. Magneten är ju ett lyftredskap.
Och när det gäller lyft så är det viktigt att tänka på säkerheten generellt sett. Många gånger använder man ju sånt här redskap för att lyfta ett ämne och kanske lägga upp det på en arbetsbänk eller motsvarande. Då är det ju viktigt att tänka på att man håller händer och fötter borta och att det inte finns någonting i vägen under den förflyttningsytan eller förflyttningsområdet som plåten ska flyttas på. Allting ska ju lira i lyftet. Den här schacken som sitter här på, den är ju klassad för lyft för att kunna klara den maximala belastningen. Men om vi tittar bakom mig här så hoppas jag att vi kan se magneten som lyfter ett stålgaller här i det här fallet. Sitter i ett klassat lyftredskap i form av ett spaklyftblock som sitter i en balkvagn som hänger i en balk, och allting måste ju klara vikten. Så att det är ett lyftredskap och allting måste vara genomtänkt innan vi lyfter så att det inte blir några sådär olustiga överraskningar. Med redskapet kommer ju som i alla fall en bruksanvisning. Läs den. Här finns instruktioner om eller information om tjockleken på materialet, vilken inverkan har det på magnetens kapaciteter, vilket stålämne, alltså om det är mycket kol i eller inte, alltså olika kvaliteter utav stål har också inverkan på magnetens kapacitet. Hur ska man göra med ett rundjärn och motsvarande. Det finns även sprängskiss om någonting skulle behöva bytas ut här. Så kan man se vilka reservdelar som finns och så. Tänk nu efter före lyftet så ska vi se att även det här lyftet kommer att gå galant. Tack!